Välkommen att fira högmässa idag på den sjätte söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är efterföljelse. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1483 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ungdomsbussen. Och kollekten kan swishas eller också läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Och ni hittar swishnumret, det ligger utlagt i bänkarna. I dagens gudstjänst medverkar även Eva Hotz Lindqvist, vår domkyrkolektor. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard och vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Får vi snart lyssna till klockorna. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och Gud sa, vi ska göra människor som är vår avbild lika oss. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Och Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Låt oss besinna att vi har vårt ursprung i Gud. Att vi är skapade till att älska så som han älskar. Och att Guds kärlek möter oss i Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse, säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Du är förlåten. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Vi tackar och ber. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Helige Gud,
som möter oss med ömhet och är oss lika nära som en mor när hon sköter om sitt barn. Ge också åt oss den helighet som är barmhärtighet för världen. För Jesus skull. Amen. Och vi ska läsa dagens gammaltestamentliga läsning som är hämtad ur tredje Moseboken. Och det är den del av gamla testamentet där Gud ger Israels folk regler för hur man förrättar gudstjänsten, regler för umgänget mellan människor. Och vi ska läsa idag ur tredje Mosebokens 19 kapitel, först de två första verserna och sedan verserna 13 till och med 18. Herren talade till Mose: säg till Israels hela menighet: ni ska vara heliga, ty jag, Herren er Gud, är helig. Du ska inte tilltvinga dig något av din nästa eller beröva honom något. Du ska inte hålla inne arbetarens lön över natten. Du ska inte förbanna en döv och inte lägga något i hinder vägen för en blind så att han faller. Du ska frukta din Gud, jag är Herren. Ni ska inte handla orätt när ni dömer. Du ska varken gynna den fattige eller ta parti för den rike. Rättvist ska du döma din landsman. Du ska inte gå med förtal bland dina bröder. Och du ska inte stå din nästa efter livet. Jag är Herren. Du ska inte bära agg mot din landsman utan tillrättavisa honom, så att du inte för hans skull drar skuld över dig. Du ska inte ta hämnd och inte hysa vrede mot någon i ditt folk, utan du ska älska din nästa som dig själv. Jag är Herren. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. I inledningen till första Petrusbrevet sägs de kristna vara främlingar på väg till sitt egentliga hemland, himlen. De får utstå prövningar men vet att den himmelska härligheten väntar. Vi läser från första Petrusbrevet, det första kapitlet, verserna 13 till och med 16. Var beredda att bryta upp och håll er vakna. Sätt allt ert hopp till den nåd som kommer er till del när Jesus Kristus uppenbaras. Ni är lydnadens barn. Låt er inte styras av de begär som behärskade er medan ni ännu var okunniga. Lev ett alltigenom heligt liv, liksom han som har kallat er är helig. Det står ju skrivet: ni ska vara heliga, ty jag är helig. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Matteus evangeliets 5:e kapitel, verserna 20 till och med 26. Jesus sa: jag säger er att om inte er rättfärdighet överträffar de skriftlärdas och fariseernas, så kommer ni inte in i himmelriket. Ni har hört att det blev sagt till fäderna: du ska inte dräpa. Den som dräper undgår inte sin dom. Men jag säger er, den som blir vred på sin broder undgår inte sin dom. Och den som okvädar sin broder undgår inte att ställas inför rådet. Och den som förbannar honom undgår inte helvetets eld. Om du bär fram din gåva till offeraltaret och där kommer ihåg att din broder har något otalt med dig, så låt din gåva ligga framför altaret och gå först och försona dig med honom. Kom sedan tillbaka och bär fram din gåva. Skynda dig att komma överens med din motpart medan ni ännu är på väg, så att han inte överlämnar dig åt domaren och domaren lämnar dig åt vakten och du sätts i fängelse. Sannerligen, du slipper inte ut förrän du har betalt till sista öret. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vi låtsas att det är vackert väder. Vi låtsas att vi sitter tillsammans på ett berg. Vi har vandrat långt, berget är ganska högt. Solen skiner och vi har fikakorg med oss och utsikten är fantastisk. Nu är nog livet som bäst, säger kanske någon. Och ja, vi kan bara hålla med. Vi har med oss en vän. En vän som talar till oss. Och han välkomnar oss och slår oss ner en stund vid hans fötter på salighetsprisningarnas berg. Och det låter ju väldigt inbjudande så här mitt i sommaren. Men vad är det han säger? Oj, oj, oj. Budskapet är vasst. Knivskarpt. Om inte er rättfärdighet överträffar de skriftlärdas och fariseernas, så kommer ni inte in i himmelriket. Vi funderar lite. Fariseerna och de skriftlärda, de kanske var lite hycklare, lite falska. Jesus kritiserar dem faktiskt lite då och då. Och då kanske det inte är så svårt att vara lite bättre än dem. Eller? Men trots att Jesus ibland kallar fariseerna och de skriftlärda för lite besserwissers och dåliga exempel, så var de faktiskt fromma typer. De älskade Toran och de heliga skrifterna och hade vigt sitt liv åt att memorera och recitera de bibliska texterna.
De är fromma. Mycket fromma. Alltså, vad är han säger? Om vi inte är frommare än de frommaste av fromma, så kommer vi inte in i himmelriket. Alltså, hallå där Jesus, det är ju omöjligt. Då kommer ju ingen av oss in. Och så lyfter Jesus plötsligt fram bud nummer 5. Du ska inte dräpa. Och det har väl förhoppningsvis ganska få av oss gjort oss skyldiga till. Men så skruvar han till det ytterligare och säger att vi inte vare sig får vara arga på varandra eller tala illa om varandra, för då är vi inte bättre än mördare. Men alltså, va? Vad händer med att bara vara människa? Vad händer med att göra så gott man kan? Ingen av oss är perfekt. Ingen av oss kommer någonsin att bli perfekt. Vad menar Jesus? Som alltid så ser Jesus djupare. Våldshandlingar har alltid sin grund i rädsla, i hat, i aggressioner. Hat och vrede är ju alltid början till dödande. Jag tänker att vi idag, istället för att förskräckas av Jesu ord, kanske ska fråga oss själva varför det är så lätt att hata. Vi vet ju alla att vi borde älska istället. Vi vet, men det är svårt. Om vi människor till 100% skulle leva så som Jesus vill, då skulle det inte finnas några krig i världen. Mänskligheten skulle vara fylld av kärlek och helt befriad från hat. För att helt och fullt leva ett kärleksfullt liv, är i alla fall försöka så gott man kan, så måste vi först förstå vad hat är. Var kommer hat ifrån? Jag tänker att hat alltid har sina rötter i rädsla, i osäkerhet. Och ur rädslan så växer liksom hatet fram för saker som människor inte känner igen sig i. Vi kan vara rädda för, ja, vad ska vi ta för exempel? Kriminella MC-gäng till exempel. Men om det sen skulle visa sig att en av de där läskiga MC-knuttarna skulle vara grannens son till exempel, som faktiskt var riktigt trevlig på det där 60-årskalaset i trädgården, då försvinner rädslan. Åtminstone rädslan för just den här personen. Framförallt så försvinner rädslor när de drivs ut av kärlek. Och där möter Jesus oss i texten idag. Genom att uppmana oss att älska. Genom att sätta fingret på vår benägenhet till hat och vrede, så skapar han space i vårt inre för det som alltid är starkare än hatet. Nämligen kärleken. För kärleken, om den verkligen är äkta och genuin och inte bara ett påklistrat leende, den kärleken kommer djupt, djupt inifrån våra själars botten. Där inne, där vi inte riktigt förmår att styra över våra känslor. Vi kan inte hjälpa om vi blir förälskade eller arga. Vi kan inte hjälpa om vi blir rädda. Men Gud kan hjälpa. Erfarenheten av att följa honom som står där och talar till oss idag på berget är det enda sättet att fördriva hat som växer ur rädsla. Enda sättet att bli en alltigenom älskande människa. Det enda sättet att bli en älskande människa är att om och om igen låta sig genomsköljas av Guds kärlek. Att öppna sitt hjärta för kärleken i det levande vattnet som leder till liv i överflöd. Vi har fått förmågan att älska
därför att Gud först har älskat oss. Det är därför kärlekens kraft är så otroligt stark. Starkare än något annat. Att leva i strömmarna av Jesu kärlek. Att leva i fred och frid med varandra. Att vara kyrka tillsammans. Att dela vin och bröd med varandra. Bröder och systrar tillsammans förvandlar människors liv. Rädsla byts mot nyfikenhet. Vreden mot förståelsen. Hatet mot kärleken. Vi måste öppna våra hjärtan. Vidöppna. Och låta kärlekens vind få blåsa igenom våra själars innersta rum. Nu kanske vi börjar ana att dagens evangelietext inte bara är ett strängt pekfinger, utan en pedagogisk text som tar sin utgångspunkt i vår mänskliga svärta. Framför oss på berget sitter ju han som är kärleken. Han säger alla ord, även de utmanande orden idag, i stor kärlek. Med mycket konstruktiva och kärleksfulla syften. Det är inte kört. Mörkret kan aldrig vinna så länge det finns en liten, liten strimma ljus kvar. En liten flämtande låga av kärlekens ljus släcker ut det svartaste mörker i oss. Med den vetskapen i bakhuvudet kan vi kika på Jesu krav på rättfärdighet igen. Utmaningen är stor, nästintill omänsklig. Men det gör ingenting. För det övermänskliga är gudomligt. Och det är Gud, genom Jesus, som ger oss rättfärdigheten. Min första reaktion när Jesus säger att vi måste vara frommare än de frommaste och inte varken tala illa om varandra eller hyssa agg mot någon blir spontant: nej, stopp. Det är ju omöjligt. Men om jag ställer mig inför Jesu ansikte, den korsfäste och uppståndne som kallar mig att vara hans lärjunge. Om jag säger: här är jag. Min rättfärdighet är inte mycket att hänga i julgranen. Ibland går det rätt okej, men många gånger så trillar jag dit och ställer till med både det ena och det andra. Förlåt mig. Då tittar han tillbaka och säger: det är fullbordat. Jag tar din oförmåga, dina misslyckanden, din vrede, ditt hat och din oförsonlighet in i min kropp. I gengäld får du min rättfärdighet. Var rädd om den. När vi vågar tro att vi får rättfärdigheten som gåva. Om vi vågar ha tillit till att Jesus finns med oss med sin hjälpande hand. Så kan kärlekens frö börja gro i våra hjärtan. Vi vågar höja blicken. Se den stora berättelsen i vår lilla berättelse. Det heliga i det vardagliga. Och det vardagliga i det heliga. Jesus ser på oss kärleksfullt där i gräset på berget. Hans blick som är allt i alla. Hans blick som tröstar. Hans blick som förlåter, upplyfter och bär oss. Den får vi ta med oss och låta hans blick få skimra genom våra egna ögon när vi möter varandra. Amen. Då ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen, och du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus,
korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Vi ber vår kyrkas förbön. Gud, du som för din helighets skull kallar oss till ett heligt liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, över hela jorden sträcker sig din kärlek och omtanke. Din son Jesus har gått före oss på livets stig och visat vägen. Hjälp oss att ta emot kärlek för att kunna ge kärlek. Hjälp oss att ta emot omsorg för att kunna ge omsorg. Hjälp oss att gå tillsammans med Jesus genom hela världen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan. Vi ber för kyrkan som platsen där vi tillsammans får lära känna dig. Lär oss att se varandra och varandras behov, så att vi kan ge till varandra det som vi har fått av dig. Hjälp oss att trösta som du tröstar. Uppskatta som du uppskattar och ge kärlek som du ger oss kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Du ser vårt liv klarare än vi själva. Du ser vad som gör oss fria och vad som binder oss. Vad som ger oss ljus och vad som tar modet ifrån oss. Hjälp oss att se vad vi bör behålla och vad vi bör lämna för att leva ljusa liv. För att på ett gott sätt kunna följa Jesus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Idag ber vi särskilt för Majken, för Laura, för Stina, för Amanda och för Ella. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, vi ber också för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi särskilt för Sanna och Fredrik som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. För Maria Kristina Bäckström, i en ålder av 59 år, en månad och 30 dagar. För Ingela Margareta Kristina Nilsson, i en ålder av 68 år, 11 månader och 7 dagar. Och för Kjell Thomas Svensson, i en ålder av 74 år, 3 månader och 19 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för biskop Sören och vårt stift med alla församlingar och all verksamhet som finns här. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England och St. Albans stift. Och biskoparna Alan Smith, Richard Atkinson och Jane Mainwaring. Och vi ber för Svenska kyrkan, Linköpings stift och biskop Marika Markovits. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, visa oss din väg
och gör oss villiga att gå den. I Jesu namn. Amen. Thank you.
som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Ja, välsignad är du, allt levande skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus, som du har sänt till att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död, och i sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du har bestämt. Den natt då Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor. Och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig. I din heliga ande vill vi prisa ditt namn. Idag och i alla dagar. Från evighet till evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Guds frid. Kom nu allt till rätt. Thank you.
bröd och vin har vi tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss be. Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara dina efterföljare, att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått, tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss gå i frid. Vår Herres Jesu Kristi namn. Amen. Thank you.